Ni kan sms-rösta på er favorit. Skicka då Melodins startnummer till 72211. Eller ring. Melodi nummer 1. Love, love, love. 099-230-01. Eller 099-320-01. Melodi nummer 2, Higher, 099-230-02 eller 099-320-02. Melodi nummer 3, Du är älskad där du går, 099-230-03 eller 099-320-03. För du är älskad där du går. Någon ser, någon tar din hand. Melodi nummer 4, Killing Me Tenderly. 099-230-04 eller 099-320-04. Killing Me Tenderly. Melodi nummer 5, Sweet Kissing in the Moonlight, 099-230-05 eller 099-320-05. Melodi nummer 6, Moving On, 099-230-06 eller 099-320-06. Moving on, and I'm gonna get stronger now, and nothing will break me down. I will not. Melodi nummer 7, Esta Noches, 099-230-07 eller 099-320-07. Melodi nummer 8, La Voix, 099-230-08 eller 099-320-08.